så ska vi nu fokusera på SD-toppen Kent Ekerot. Han har ju beordrats att ta timeout efter krogslagsmålet på Stureplan i torsdags. Och nu så ska händelsen diskuteras av partiets ledarskikt under dagen. Det här kan nu Expressen berätta. Samtidigt som huvudpersonen utestängs från själva krismötet. Och Partisekreteraren Rickard Jomshoff säger att “jag vet inte om jag kommer ta kontakt med Kent idag. Jag ska prata med andra. Den uppmärksammade krognatten som slutade med att riksdagsledamoten Kent Ekerod– Ekeroth då i torsdags polisanmäldes för misshandel efter då ett bråk i kön till nattklubben Solidaritet i Stockholm vid Stureplan har fått konsekvenser. Man ska då alltså hålla något form av krismöte under dagen. Han har ju beordrats att ta timeout efter det här det krogslagsmålet och polisanmälan. Då. Och redan under torsdagen så beordrade partiledaren Jimmy Åkesson att Kent Ekerot skulle ta timeout från sitt då uppdrag i justitieutskottet. Och nu fortsätter då alltså diskussionerna. Under då dagen så håller SD ett krismöte om polisanmälan mot Kent Ekerot, Men Ekerot själv får inte delta i de här samtalen.